När jag är 80 år vill jag fortfarande kunna äta en riktigt schysst fish and chips. Därför väljer jag alltid MSC-märkt torsk. Här har jag precis vispat ihop en frityrsmet. Och under tiden den står och sväller så ska jag göra min remoulad. I min remoulad så har jag gräddfil, majonnäs, bostongurka, curry, citronsaft, salt och peppar. Jag blandar bara ihop allting och stoppar i kylen så får den vila tills det är dags för servering. Förkok potatis som är klyftat. På den ska jag ha lite olivolja, salt och peppar och sen ska jag skjutsa in den i ugnen på 200 grader igen sådär kvart 20 minuter tills det är gyllenbrunt och härligt. Nu är det dags att fritera. Här har jag värmt upp oljan till 180 grader och det finns ett par sätt att kolla att temperaturen är rätt. Antingen med en termometer eller så häller man lite av frityrsmeten i oljan och den ska bli gyllenbrun på 30 sekunder. Då är det rätt temperatur. Nu ska jag fritera. Fisken är klar, potatisen är klar, såsen är klar. Snart är det dags att käka. Det är lätt att välja rätt. Många butiker har massor med fisk och skaldjur som är MSC-märkta. Och det är väl klart att vi ska välja det om vi vill kunna äta fish and chips när vi är 80, eller hur? Och fler av mina recept hittar du på msc.org/recept.